Men vi kommer fram till fjärdeplacerade isdansparet Isabel Delobel och Olivier Schoenfelder från Frankrike. Och Lotta, du förbereder dig för alla mejl vi ska ta så småningom. Jajamensan. Mm. Nu njuter vi. Musikval för det franska duon Diego av franska sångaren Johnny Hallyday. Ja, Ronny på mail undrar över isdans och när herrarna lyfter damerna över huvudet. Får hon göra så? Hon får vara över huvudet, men han får inte lyfta sina armar över sina egna axlar, om du förstår vad jag menar. Men hon kan ju ha benen upp eller huvudet upp eller så. Jag förstår vad du menar. Hoppas att Ronny också gör det. Kan inte någon hjälpa konståkarna med kläderna? Den ena gräsliga kreationen efter den andra. Och säger Evelina. Och varför har alla åkare så vulgära och fula kläder? Säger Karin. Jag kan faktiskt hålla med båda två att en del dräkter är förskräckliga. Alltså. Och det verkar precis som att ju mer är på dem, tingeltangel, ju bättre ska det vara. Va? Men det här rena, snygga, enkla, det ser man väldigt sällan. Får de hjälp med kreationerna under också? Ja, visst får de det. Och det är det som förundrar mig mycket.
Du, varför sänder SVT så lite av konståkning nu för tiden, frågar Evelina. Ska jag svara på det? Det får du svara på. Jag skriver till våra chefer, vet jag. Jag vill svara. Vi försöker så gott vi kan. Vi har ju sänt hela veckan från EM. Vi kommer att sända olympiska spelen från Turin. Mycket konståkning blir det på kvällstid. Då kan ni sitta och njuta där hemma. Och så världsmästerskapen från Kanada i mars också. Så att nu gör vi vårt bästa för att sända. Jag lovar Evelina. Nu ska vi strax få en intervju tydligen av Gwendal på isen här. Så jag passar på att fortsätta fråga. Anna frågar, är tillåtet att avsluta sitt friåkningsprogram i split eller spagat? Nej, egentligen inte. För att du ska ha en skena i isen. Så det har du inte om du sitter i split eller spagat. Så det blir avdrag hos domarna? Ja, ja, ska det bli. Emma, 9 år, undrar, fryser de inte? Nej, det gör de inte. Det är varmt i hallen och de är så väl uppvärmda innan de går på isen. Marianne i Västerås undrar om det finns regler som säger att kvinnor inte får ha färgade skor. Killarna har alltid skor i färg medan tjejerna alltid har vita. Det ser ni här till exempel. Ja, du ser här på. Måste tjejerna ha dessa korta kjolar eller får de ha långstrumpor, undrar hon också. Ja, om vi tar skridskorna så är det ju vanligt med vita skridskor, men ni ser att fransyskan här har beige. Och det är väldigt vanligt att de har beige skridskor och de får ha vilken färg som helst, men jag tror inte att det skulle gå hem så bra. Och så var det kjolarna, korta.